Det finns flera sätt att visa framfötterna under matchen. Erik Hasselnugge gjorde två mål bland annat, och du visade en otrolig attityd. Du delade bland annat ut tre tacklingar i ett byte. Ja, men jag tycker det var många som gick i bräschen. Jag tycker alla kom ut med en bra karaktär och en bra inställning. Jag tycker det speglade matchbilden lite också. Jag tycker vi var hungriga på ett helt annat sätt mot vad vi varit tidigare. Vi hade tendenser i senaste matchen i spel, absolut. Men jag tycker det kändes bra och stabilt. Just den sekvens jag pratade om tidigare med tre tacklingar under sambytare. Var det någonting som tände till inom dig? Eller först och främst handlar det om att vinna pucken. Liksom. Det var ju närkampen, så försöka vinna pucken, och sen är det alltid kul. Liksom. Det är kul när det smäller lite, det är kul när det blir lite känslor och fysiskt spel. Så fick du med en utvisning också, som ledde till mål. Ja, det var bra. Bra. Vad vill du säga annars då om matchen? Du fick en tuff start. Tuff start. Jag tycker ändå vi gör det ganska bra inledningsvis. Jag tycker vi är en bra, stabil och bra första period. Jag menar, sen ska man komma ihåg att vi möter ett lag som är ganska kompakta, som gillar att trycka ihop försvaret. Och, jag menar, man kanske inte skapar så många farliga lägen. Visserligen så hade vi några chanser idag, men stora hela en bra och stabil match och bra inställningsmässigt. Var det frustrerande annars att ni inte kunde utöka ledningen, för ni hade ju chanser? Ja, men precis. Men det var väl lite stolpar och ribbor och allt vad det var. Det är klart det är frustrerande när de inte sitter. Men samtidigt så vi känner oss trygga i spelet. Tycker vi gör en riktigt bra match. Inför sista är 2-1. Vi hade ledning även förra matchen mot Västerås. Hade ni lärt er där någonting för att behålla lugnet och kylan? Man ser senaste matchen var en sån match. Men jag tycker om man tittar tidigare i säsongen så har vi gjort det jäkligt bra när vi har haft udda målet. Det känns väldigt stabilt och jag tycker det känns stabilt även nu, så det är ingenting att fokusera på, utan göra det vi gjorde i första och andra, och jag tycker vi gör det riktigt bra i tredje. Hur skönt var det att vända den här tråkiga trenden med ett par förluster? Ja, grymt skönt, nu blir det avsluta det här året med en seger, känns fantastiskt bra. Ja, så börjar vi nästa år lika bra? Det tycker jag absolut.